Hej och välkommen till Livs Mindfulness och vår 10:e dag här på Mindfulness-utmaningen. Idag kommer vi göra en kortare sittande meditation. Helt enkelt för att jag noterade nu när jag började spela in att batterierna börjar sina. Så att inta din sittande meditationsställning så kör vi igång. Då kan du ta några andetag i din takt och landa här och nu. Så kan du börja med att rikta din uppmärksamhet mot dina fotsulor och fotsulornas kontakt med underlaget där du sitter. Bara känna att fötterna är tryggt förankrade i underlaget. Så går vi vidare till låren och rumpans kontakt med underlaget. Hur känns det här? Kanske behöver du justera någonting. Det är helt okej i så fall. Så följer vi ryggraden upp till axlar och nacke. Hur känns det här just nu? Och så försöker du ta in hela din kropp där du sitter. Hur känns det i din kropp just nu? Just idag? Så vill jag att du ska försöka att känna andetaget i hela kroppen. Känn hur luften fyller dig på inandningen. Och hur luften lämnar din kropp på utandningen. Följ andetaget i några andetag. Hur din kropp fylls och växer i rummet. Och hur den sjunker ihop när du andas ut. Så vill jag att du särskilt ska rikta din uppmärksamhet på vad som händer med dina axlar när du andas in. Kanske känns det som att de lyfts lite på inandningen och att de sedan sjunker ihop lite när du andas ut. Observera hur det är för dig. Jag vill att du ska försöka visualisera hur dina axlar på inandningen lyfts lite och hur hela du på utandningen sjunker allt tyngre ner mot stolen där du sitter. Och igen, du andas in och dina axlar går upp lite. Och du andas ut och du sjunker och blir tung mot underlaget och stolen du sitter på. Föreställ dig att du kan sjunka nästan igenom stolen när du andas ut.
så kan du återigen uppleva det som att ditt andetag fyller hela din kropp från topp till tå på inandningen. Och hur luften lämnar dig och din kropp på det sätt du känner dig behagligast när du andas ut. Du andas in och fyller hela din kropp där du sitter med luft. Och du andas ut och luften lämnar din kropp. Om du svävar iväg eller så försöker du att med vänlighet notera det och föra tillbaka din uppmärksamhet på andetaget och vad som händer i din kropp när du andas in och ut. Känn igen att du fyller hela din kropp från topp till tå när du andas in. Och du andas ut och luften lämnar din kropp. Kanske genom hela huden som att den är som ett nät bara. Kanske genom handflatorna eller fotsulorna, toppen av huvudet. Prova dig fram till det som känns bäst för dig just idag, just nu. Så kan du ta 3 andetag i din egen takt. Och sakta öppna ögonen när du känner dig redo. Känn efter lite hur det känns i din kropp just nu. Den här övningen kan jag uppleva som lite olika, just det här med att man ska visualisera att man blir tyngre. Ibland känner jag mig tyngd och ibland så känner jag mig avslappnad. Det beror nog lite på hur man mår när man går in i den här typen av meditationer. Så känn efter hur det känns för dig just idag. Tack så jättemycket. Nu har vi gjort 10 meditationer. Heja oss! Jättekul och härligt att du tog dig tid för dig här tillsammans med mig. Ha det så gott, så ses vi förhoppningsvis imorgon eller någon annan dag framöver. Hej då!